Hej alla tredjeklassare. Tack för alla fina bidrag till tävlingen. Det har kommit jättemycket i år igen. Det har kommit över, ja, nu ska vi säga, 2288 bidrag har kommit in. Så det här, de här högarna, det är inte ens allt som har kommit in, utan det har kommit in mycket mer än så. Och det är jättebra eftersom det har varit en väldigt konstig år när många har varit borta från skolan. Så vi trodde nog inte att det skulle komma in så många bidrag. Men tack så hemskt mycket för att ni har skickat in. Ja, ni vet ju förstås varför det har varit en konstig vår. Eller corona. Här är Iris i Tyresö. Iris Wiksten som har ritat den här bilden. Det kom in faktiskt en del bidrag med corona i, såklart. En del historier. Någon räknade till, vad sa vi? Var det 30 bidrag ungefär med corona i? Tyvärr kom inga, eller tyvärr, men det kom inga coronahistorier med bland vinnarna. Det var lite synd. För det är det. Vi ska se då. Vi har alltså de som 10 som har vunnit priser. Och jag börjar med att säga de som har vunnit plats 6-10. Då vinner man en klassuppsättning av läsdagboken. Och de går till, nu är det ingen speciell ordning, så det är 6, 7, 8, 9, 10. Vinnande bidragen har skickats in här av Iris på 3C, Älta skolan. Molly, 3C också, i Vik skola, Värmdö. Maja, 3E, på Långängsskolan i Stocksund. Hanna, Vera och Emma i Olofslundsskolan, 3A, Bromma. Och Henry och Stella, 3D, Ektorps skola i Nacka. Läsdagböcker till hela klasserna där. Det börjar närma sig. Nu kommer till plats 2-5. Och då vinner man alltså ett bokpaket med 10 böcker till klassbiblioteket och läsdagböcker till hela klassen. Fortfarande ingen speciell ordning. Vinnarna är här är Julia, klass 3A i Österskär. Det är Svante i klass 3C, Almtunaskolan i Uppsala. Det är Irma i klass 3B, Rävåskolan i Karlskoga. Och så är det Alma i klass 3, Handskerydsskolan i Nässjö. Grattis till er. Och nu kommer vi till det intressantaste av allt då, såklart. Särskilt intressant för mig som ska träffa den klassen, för det ingår nämligen i priset. Och jag har varit på massa olika ställen. Jag har varit uppe i Dalarna, jag har varit i Småland. Småland faktiskt 2 år i rad här på slutet. Men nu blir det inte Småland det här året, utan det vinnande bidraget. Och här får man alltså bokpaket med 25 böcker till klassbiblioteket. Man får ABC-klubbstårta till hela klassen. Och jag kommer dit med tårtan. Så man får träffa mig också i, ja, det brukar vara en förmiddag sådär. Och det ska bli väldigt roligt. Och i år ska jag få åka till Gnesta. Och skolan är Freja skolan. Klassen är 3B. Och vinnare är Valdemar Gullerström. Grattis Valdemar. Och här, den här historien, det handlar faktiskt om stenar. Och den är väldigt bra. Den kommer läggas ut så det, ni kan läsa den sen på hemsidan och så. Och den börjar så bra. Den börjar så här. Caesar stirrade på en sten och stenen stirrade tillbaka. Visst är det bra att börja på en historia. Så, grattis till Valdemar. Grattis till alla andra som har vunnit. Och tack alla ni som har skickat in bidrag. Vi ses. Hej!